Vi ska på en genomgång inför loppet strax och vi ska äta lite middag med pasta till folket. Hörni, välkomna till Friluftsbyn Höga Kusten. Kul att ha er här. Nu har vi varit på rallymötet inför morgondagen. Många varningar, ta det försiktigt. Ni kommer att komma i mål, men det kommer att vara jävligt jobbigt. Inte minst Skuleberget på slutet. Men nu ska vi sova. Imorgon gäller det. Det är en väldigt fin dag. Wow, solen går upp över berget och om 40 minuter så sitter vi på bussen till start. Min vän Nina och jag ska alltså springa 25 kilometer genom Skuleskogens nationalpark. Det är djup snöterräng som väntar. Hur känns det, Nina? Det känns mycket bra. Väldigt pepp. Det ska bli sjukt roligt. Vi är på väg till start, antar jag. Jag tror inte vi har börjat än. Börja lugnt tempo. Och ja, det är några timmar. Men fin utsikt kommer ni ha hela vägen. Nu kör vi! Yeah. Första bara, wii! Det här kommer bli jobbigt. Jag tror att jag och min vän Nina är överens om att starten inte var så jättelätt. Det är som att gå som en runway model med ena foten framför den andra och hoppas att man inte ramlar. Men vi lär väl ha klämt en kilometer i alla fall nu, skulle jag tro. Så då är det bara lite kvar. Heja oss! Min stil just nu Ja. är på väg till viktigt möte. Kan det vara så här 25 kilometer? Efter en lång stigning så har vi kommit upp till en sjö där det förvisso är lite plattare, men stigen är så jäkla smal. Det är så lätt att trampa utanför. Då sjunker man djupt in i sig själv. High five på den. Ja då. Vi klättrade upp på första berget. Här uppe är det ganska blåsigt. Men utsikten är ju fantastisk. Ibland handlar det bara om balans. Då har vi nått 10 kilometer. Liten paus, lite varmt att dricka. Man är rätt sliten i benen, men vi kör på. Influencer Nina.
snart har vi kommit fram till tomtens verkstad. Sen kom en etapp som var riktigt jobbig. Vi är på väg till den stora vägen som vi ska korsa. Men den kommer ju för fan aldrig. Nu har jag verkligen ont i vänster knä. Och vi ska upp för det högsta berget innan det här är över. Vi har kommit fram till vägen. Lite blåbärssoppa. Men nu börjar helvetet. Nu ska vi upp för Skuleberget. Men känslan i slutet av den här videon kommer att vara nice. So nice. Men just nu, holy fucking hell. Nu närmade vi oss Skuleberget och då började klättringen. Fy fan. Fy fan. Fy fan. Det stod 900 meter till toppen på en skylst. Och just nu går jag och mentalt räknar 1 meter, 2 meter, 3 meter. Det här är otroligt jobbigt. Otroligt jobbigt. Enligt funktionär så är vi på den typ andra av de 3 topparna. Det känns som att det inte är lika långt kvar som jag trodde. Det var väl bra? Det är bra. Läget? Tungt! Ja. Jävligt tungt. Vi fortsatte att jaga solen på väg mot målet. Heja dig, lite mer än oss. Oh. Ja. Heja Nina Fistumör, det gör susen! Nu är vi alltså på väg ned för berget. De kallar oss den helt ofarliga lavinen. Vilken kille alltså. Vi hör koklockorna ringa i en form av salut för för oss som har genomlevt. Snyggt. Då tar vi sista man. Ja, det gör väl. Nu är vi på väg mot målet. Jag får sitta ner. Heja Nina. Heja Matte. Har det bra? Vi är i mål. Vi är i mål. Typ 2,5 timmar senare än vad vi trodde. Och sen, 2 dagar senare, tillbaka i Stockholm, så känner man liksom, skulle jag vilja göra det där igen? Ja, det skulle jag.